Jag går loss min dörr då först. Ja. Ni är redan låst. Vi också redan låst alltså. Okej, okay, ja, jag filmar det. Jag tror på dig, Gabby. Ja! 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 Perfekt, då stänger vi ner nattrummen då. Nej! Nej. Jag måste klara dem. Ska vi lägga mig. Det är skit för att de har skoslagningar och sånt.